Ja, nu är jag vid Bataclan, eller så nära man kan komma till Bataclan som ligger precis bakom mig här. Bakom de folkhopen av parisare som kommer hit under väldigt värdiga förhållanden och lågmält för att få sig en skymt av vad vi ser på bilderna här. Invigningen av en minnesskylt till mina av de här 90 offren som föll i Bataclan. Presidenten är här och det är ett gigantiskt säkerhetspådrag i flera hundra meter runt omkring. Man skulle nästan kunna säga att det är lite av, om man skulle vara ute på svag is, polisstyrkornas revansch på presidenten. För dem var det trauma också den kvällen för precis ett år sedan när presidenten direkt efter attentatet gav sig på plats till Bataclan trots att det fortfarande fanns ett okänt antal terrorister som sprang runt i Paris trots att man inte visste om det fanns fler bomber gömda eller så. Poliserna var mycket, mycket stressade den kvällen över hans visit. Men nu är han här igen för att hedra minnena för hela nationen. Och vad är det som sker? Vi följde ju Stade France tidigare och vi har sett bilder från ytterligare minnesceremonier. Hur går de till? Vad är det som händer på dem? Ja, vad som händer här är att folk samlas till kring och framförallt politiker. Här ser vi borgmästaren, Paris borgmästare som står tillsammans med François Hollande och framför det här minnesmonumentet. Vid sidan av dem så står de närmsta berörda, det vill säga de anhöriga till offren eller de som var inne i Bataclan som alla har blivit inbjudna. Det är de som har styrt mycket över hur det här ska gå till. Vi såg tidigare också vid Stade France sonen till den som dog i terroristernas attentat där, som hade en egen text som han läste upp som var en vacker uppmaning till enhet och till tolerans i det franska samhället. Det här kommer fortsätta hela dagen nu. Det är, framåt kvällen så kommer det vara i Notre Dame, ska vara en ceremoni i katedralen Notre Dame och på kanalen som ligger lite längre upp här dit parisarna, många parisare var ute den här ljummas höstkvällen. Där kommer de lägga ner ljus och lanternor och facklor som kommer flyta i vattnet. De har uppmanat också parisarna att allas vid mörkrets inbrott ikväll att alla ska tända ljus och ställa dem i fönstren som en sorts visa sin solidaritet med offren och samhörigheten. Så det kommer bli väldigt stämningsfulla bilder tror jag här i Paris hela dagen och hela natten. Och hur är det att vara på plats? Hur skulle du beskriva att stämningen är? Stannar hela Frankrike upp? Eller hur är det att vara där? Ja, lite är det. Man ser, känns som folk till och med klär sig sobrare här för den här dagen. Och det här är en dag verkligen när hela landet, hela Frankrike minns. Och känner att de vill vara tillsammans. Jag minns själv, jag var inte i Paris just den dagen, men min familj och också mina barn, det första de gjorde det var att sätta sig tillsammans, samlas 10-20-tals i lägenheter, krypa ner under täcken med koppar te och så bara för att vara tillsammans och titta på nyheterna och bara helt enkelt fundera över vad som händer. Och det har ju hänt mycket nu i Paris under det här gångna året också. Och vi ser flera stycken som har samlats bakom dig, just Bataclan där du befinner dig. Där var det ju flest som dödades i de här dåden. Hur många är det som besöker platsen just nu vid den här minnesceremonin? Det är svårt att uppskatta för hela det här området som är avspärrat är så pass stort. Men det står klungor av hundratals personer i alla vädersträck kan man säga som går omkring här. Och vilket är mycket för en söndag eftermiddag här i Paris. Så det är visst. Och sen finns det väldigt många också som tycker det här är för starkt. Vi träffade igår bland annat en av de som bor här också i kvarteret som menar att när det är det här då driver upp många sår. Och här ser vi nu på bilden just den här minnesplakatet som ska sen sättas upp i en permanent också ett av de här i en park som inte är bestämd ännu. Någonstans i Paris. Så det här kommer bli ytterligare ett. Ja. Förlåt, vi ska ju följa det hela dagen också från olika
ceremonier som kommer att hållas. Men kan du berätta också några ord om gårdagen just vid den här platsen, vad som skedde då på Bataclan? Ja, som sagt, det var en väldigt annorlunda kväll mot för ett år sedan. Lite kylig, regnig, folk som samlades till den här konserten som var Bataclan som hade återöppnat den här salen som är konserthallen som ligger bakom oss. Som har öppnat sina portar igen efter ett år av renoveringar och framförallt en ordentlig make-up. Den här som är väldigt mytisk i Frankrike, en väldigt känd konsertsal. Den hade de nya ägarna köpt precis 2 månader innan attentaten. Nu blev de tvungna att renovera det ganska ordentligt och det var inte bara för alla dessa enorma mängder blod och så som låg där, utan det var verkligen för att ingen skulle känna att de kunde gå in i exakt samma sal. Så den har blivit klarare, vitare, ljusare också, säger de som har varit där inne. Mm. Och vi ser att presidenten nu går runt i folksamlingen som har samlats där. Många på plats berättar. Och Magnus, vi ska fortsätta följa här under hela dagen. Men tack för nu. Tack. Magnus Farkhed, alltså på plats vid Bataclan där minnesstunden precis har hållits. Och vi ser att presidenten François Hollande går bland de som har samlats för minnesstunden. Och Magnus Falkhed, han har pratat med flera anhöriga till de offren alltså efter terrordåden i Paris för idag exakt ett år sedan. Den.